Men det är väl inte... Är det skjuta än? Ja, det är fortfarande skjuta. Alltså, då hoppar jag nu och Ja. tittar på Jim. Mm. Och det är alltså världens största pistol det här. Mm. Ja, det beror på hur hårt man håller i. Håller man i bra så är det ingen fara. Men man vill inte riskera det. Det borde vara skönt. Pröva en till nu. En till Jim. Nej, det var ju tomt. Hur kändes det där, Jim? Ja. Hallå? Det är ont i tummen.